Jag tror att det är det samlade greppet som är det stora. Att vi efter det som har skett under senaste tiden ser att vi behöver göra än mer. Och att vi också ser att det här är viktigt att vi alla demokratiska partier i Sverige står bakom. Och det är det som justitieministern och jag har presenterat en rad förslag för de andra partierna. Vi intervjuade Liberalerna här tidigare. De tyckte att det var lite långtgående förslag. Och jag kanske ska, du kanske kan repetera de här första förslagen som Morgan Johansson nämnde. Där man ju vill, ni vill ändra i ordningslagen och ni vill se över symboler som kanske kan komma då att förbjudas eller tydligare räknas in som en sorts uttryck för hets mot folkgrupp. Kan du återge det lite? Ja, det vi vill göra det är att göra en översyn av de lagar som finns. Det som vi var väldigt tydliga med när vi mötte oppositionen, det var ju att vi inte ser att vi ska gå in i våra grundlagar, utan de vill vi alla värna och vårda och skydda. Men däremot så har det ju föregått en diskussion om hur man tolkar de befintliga lagarna. Och därför finns det bland annat i de förslag vi idag har presenterat uppdrag till polisen och säkerhetspolisen om att de ska återkomma med hur de både då praktiserar befintliga lagar och om de ser ytterligare behov. De var ju här och hade en föredragning, säkerhetspolisen, och man pekar ut tre miljöer eller tre grupperingar som särskilt farliga eller antidemokratiska, kanske vi kan säga. Vilka tre är det? Ja, det är de vänsterextrema, de autonoma, de islamistiska extremisterna och de högerextrema. Gör inte säkerhetspolisen tillräckligt, tycker regeringen då, för att ha koll på de här både individerna och organisationerna? Säkerhetspolisen är ju den myndighet som har det operativa ansvaret och som också med tydlighet säger att de har kontroll på de här individerna. Men det betyder ju inte att vi från politikens sida inte ser att man behöver göra mer.